Nu ska vi strax visa det första av två program om televisionens situation. Vad har hänt med svensk TV efter alla strider och kontroverser sedan TV2-starten? Men innan ni får ta del av de på sin tid stoppade eller omdiskuterade programinslagen som programmet innehåller, ska ni få ta lite del av vad morgondagen bär i sitt sköte ur TV2-synpunkt. 17.20 text-tv-nyheter, 17.30 barnprogram, seriestart för 4 dagar med Lasse. 17.55 långfilmsdags, Ebba the Movie. Rockgruppen Ebba Grön och Livet på hemmaplan, Rågsved och turnélivet i Ebba the Movie klockan 17.55. Regionalnyheter och rapport på vanliga tider och 12:e avsnittet av Flygande planer också på vanlig tid klockan 20. Anslagstavlan 20.50 och i magasinet möter ni Lars Forssell, den nydekorerade. Idag fick han den franska statens hederslegion och imorgon sjunger och berättar han i magasinet om sitt franska jobb. Och sist i morgon kväll, vad händer med TV? Och den rubriken känns väl bekant, för det första programmet med samma rubrik, det sänder ju precis nu.